wow. Där. Wow! Wow! Åh, cool! Wow! Jag vill inte mer. Då öppnar vi den här då. Sådär. Den här grisen. Färdig. Men cool. Nu då, hur bygger man det här då?
sen då. Och sen då. En sån. Och de sitter där. Den andra då. Vad var en? Varför det? Så. Och sen då. Va? Såna. Så. Så där tror jag. Den där igen. Och där sitter då. Där uppe. Va? Vänta. Så. Och sen då. Däcker. Coolt. Däckar. De där däckarna. Det konstigt. Det är snyggare. Ja, det är som det. Men du kanske ska ändra så att inte de här hålen syns. Vi ser de här. Här. Varför det? Byt på. De är svärden. Det är fast med. Är det de varna? Och så. Där. Framme. Sen då. Så där då. Ska det vara.
Är du färdig?